alltså det kan bli väldigt bra om de läser långsamt. Vi har ju så mindre gäster så i dem, så det tar längre tid.
gör en liten panna till då. Alltså när man tempererar så brukar man ju temperera på bordet, men man kan göra så här också. Det är så stor mängd. Samma som du har på massarinerna. Du kan stå på sidan, det får man med. Jag ska ju stå här. Eller jag kanske... Vad har det varit på den? Vad har det varit på? Jag kommer ihåg att du nämnde just 36 timmar som det liksom... Vilken är sned? Ja, jag tror vi är kvar. Sen jag såg det och jag bara såg där glansiga växlar, men nej. Den är inte fullt så gammal så den kanske ser ut. Faktiskt. Den förra året. Den kom aldrig igång. Så det här är ju kyssar. Stora, så det ska få klart på. Vi ser doppningen först. Vi kan se den här. Kanske lite ljusare än den där. Du börjar från ingenstans också, eller hur? 0 till 100 liksom. Direkt. Ja, jag tror vi är kvar. En vecka choklad. Och nu fick jag ett kvartssamtal. Han är också lite matcha. Kanske det inte jag. Det var någon som skulle dit och jobba här ute. Vi hade på praktik. Kanske Axel snackade om det, för han kommer väl där ute någonstans utanför Linköping. Det var jättebra. Jag kan inte vad det hette, men det är några år sedan nu. Program. Den har liksom satt sig.
Den är lite lös. Jag använder liksom tyngdlagen när jag jobbar. Så jag bara för runt fontangen. Egentligen. Runt massarinen. Så att jag inte drar runt den. Så vi bara föser den runt egentligen. Sen kan man dra av kanten. Om man hamnar lite långt ut. Ja, det är bra. Spritsar i de här. Vi lägger dem i dem där så spritsar. De är färdigt lite i lådorna. Jag kan säga de här går åt. Vår famous prinsesstårta, den har blivit det. Det är bara en liten skvätt, man brukar ha den stora. På golvet ser det ut, bara krasar allting. Då är man bara... Det känns höstigt. Du är innan studenten, va? Ja.
Det står ju där hur varm den är nu. 39. Sen ska vi ner i 31,5. Den tar 35 liter. 35 liter smältchoklad. Så vill jag passa på riktigt. En östlig. Göra lite nya grejer ändå. Men här är mer för gafflar att dekorera. Dekorera praliner. Dekorera. Men de här stora är mer för att doppa praliner egentligen. Om man handdoppar en pralin. Lite luriga med att vi kommer. Just det, kniv eller gaffel, skeden. Ja, det kommer jag ihåg. Ja,